première marche de Poitiers, mais ça va suivi de Russe. Det är helt awesome alltså. Det är jättekult. Det måste ni testa någon gång. Alltså det var typ väldigt, det var lite blandat. Alltså starten låg jag trea, men ettan och tvåan höll på typ tacklades lite grann och det gav mig lite tid att samla fart bakom dem och sen så till slut kunde jag hitta en öppning och då tog jag den och stack om dem på insidan. Yes. Att hålla sig fokuserad, hålla koll på sina tankar, foka på sitt race helt enkelt. Lite grann, inte riktigt tänka på vad de andra gör, för man kan inte riktigt påverka deras resultat. Höger!